har jag ligga vaken hela natten och glatt för att gå upp och vattna. Ja, då låter jag inte hindra mig av lite regn. Pippi, Annika, Peppa, kanske ni är klara nu? Vi kommer. Vilka vi är. Nej, det tror jag väl knappast. Jo. Eller, är det det? Ja. Är det några som undrar? Ja, Kling! Du tycker att vi tar och berättar? Ja, men som Eva på kontoret. På kontoret, ja. Är du beredd? Ja, då är jag här, va? Ja, just det. Och så är det sång, båda. Just det. Ja. Då så. Vi är de två poliserna som finns i den här stan. Vi står och sköter om trafiken hela långa dagen. För här finns inte många bovar, det är visst och sant. Men får de se oss kommande så skriker de sådant. Se upp, här kommer Kling och Klang och Kling. Då springer alla bovar och gömmer sig någonstans. Så barn som skulle ha en massa ris. Det är de fula glin som gnir polis, potatis, gris. Då blir vi väldigt arga, sätter av i värsta språng och ropar över staden våran hemska varningssång. Se upp, här kommer Kling och Klang och Kling. Då springer alla bovar och gömmer sig någonstans. De sitter ju kvar. Ah, de kan inte få nog alltså. Men i en liten stad som vår kan det bli ganska trist. Man får så sällan haffa någon. Ja, det var ett år sedan sist. Ja. Så därför är vi glada att vi fått ett jobb till slut. Nu ska vi hämta Pippi, hon ska aldrig slippa ut. Ja, fast det var löst. Men
men nu gör vi det som vi har kommit hit för. Ja, gör vi det vi kom hit för. Just det. Ja, det är lite tjorvigt. Ha? Dörren. Ja. Dörren. Ja, knacka på dörren. Tar du det då? Tar jag det då? Tar jag det då, ja. Ja, men du Klang, visst en märklig unge säger hon. Ja, du vet att hon ska vara stark och sådär. Och hur dum är man om man inte begriper att det är skoj, alltihop. Ja, precis, hon kan inte vara starkare än två poliser. Precis. Det är så. Ja. Tar du det då? Ja, det då. Just det. Ja. Tack ska du ha. Tack snälla. Tack snälla. Det verkar inte vara någon hemma, Klang. Vi får komma tillbaka imorgon. Nej, Kling! Om vi nu har lovat fröken Bryselius att hämta ungen idag, ja. Då är det också det vi ska göra. Ja, såklart. Det... Jo! Vad är det nu då? Där är hon. Ja, just det. Ja. Nej, men hej! Hej! Det måste vara min lyckodag idag, tror jag. Ja, för polisen är den bästa, jag vet. Jaha, det var ju trevligt att höra. Ja. Mästra Barbie-kläm förstås. Hör du, lilla vän, det är du som är Pippi Långstrump. Ja, vem trodde du annars att jag var? Jag kejsar innan av Abyssinia kanske. Nu var du rolig, va? Ja, så gott jag kan. Och nu här, fröken Långstrump. Ja. Vet du varför vi har kommit hit? Just det. Nej, men jag hoppas att det är för att leka. Nej, det ska vi inte. Men var inte ledsen för det, för du ska få komma till ett barnhem där det finns massor av barn som du kan leka med. Just det, fröken Bryselius och andra snälla vuxna har ju ordnat så du får plats på ett barnhem, förstår du? Och det var ju snällt. Ja, visst är det. Får man ha hästar med sig på ett barnhem? Hästar? Och det kan du inbilla dig. Hur skulle det se ut om alla ungar kom med egna hästar? Men apor då? Ja, små söta apor. Det får man väl ändå ha? Tom, för jag inte kan man ha apor på ett barnhem heller. Eller då får ni alltid skaffa er ungar till ett barnhem någon annanstans. Ja, om ni kan komma här i några. Jag tänker inte flytta dit. Det blir du tvungen till. Ja. Och Tommy, Annika. Jaså, de är här, ja. Det måste vara lite ordning på barn, förstår du? Men vi vill att Pippi ska bo här. Snälla Pippi, gör det. Snälla Pippi, gör det. Du tror väl inte hon får bestämma det själv? Förklara du, Kling. Ja, men små barn måste ju rätta sig efter det som stora bestämmer. Så det är så? Ja, och nu har vi bestämt att lilla Pippi, hon ska med till ett barnhem. Till ett barnhem? Just precis. För barn måste göra som de vuxna säger. Ja. Annars slankas det smör. Ja, det gör det. Men nu har lilla Pippi bestämt att hon ska stanna kvar i mina villekulla. Ja, vad säger ni om det då? Men det får inte du bestämma själv. Du är bara en unge. Kom nu. Kull! Det är väl alltid tid med sån traps. Nej, men Kling! Spring efter henne då! Ja, just det! Ja, vi är polisen! Vi leker inte! Nej, det gör vi inte! Nej! Ingen lek! Så, pappa! Hej, Sveis! Vad? Ja, men Pippi! Klang! Nej, Pippi! Klang! Ja, men Pippi! Klang! Kling! Då var alla presenterade! Hon är på balkongen, Kling! Verkligen, vadå? Ja, men Kling! Jaså, den! Spring, Pippi, spring! Vad är det här nu då? Ja, ni ser Klang. Hälsa honom att Pippi Långstrump inte är här. Men nu hör jag visst någon komma. Man lär sig visst nya saker varje dag. Kom in om ni vill kolla ner med något. Ja,
Nästa gång hon tittar ut, ja, då tar vi henne. Då tar vi henne. Så. Ja. Så. Nej. Ja. Som farlig. Vad är det där? Inte Linnan, va? Han heter Linnan. Ja, men vart är hon? Ja. Åh nej, upp igen, kling, kling. Spring, spring. Vad säger ni? Nej, spring, kling. Ja, spring, spring. Nej, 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 nej. Vad är det nu då? Jo, du förstår. Vi måste vara smarta. Nej, nej, nej. Vad är det för tjuv? Tjuvis. Jo, du förstår. Vi måste vara smartare än... Så. Jo, vi måste vara smartare än en unge. Ja. Vi springer inte upp. Nej. Då springer hon ner. Just det. Utan vi tar varsin dörr. Ja. Och så fångar vi henne i huset. Ja. Jag tar den här. Jag också. Jag tar andra. Nej. Ja, men... Kling, vad har du där? Kaffe och pepparkaka. Det var någon som bjöd här inne. Ja, men det var ju Pippi förstås. Ja, så... Det finns pepparkakor till dig också om du vill ha. Nej. Du ser visst ut att behöva få i dig en 10-20 stycken för att bli på lite bättre humör. Hörde du? Nu ska inte du vara uppkäftig. Ja. För då kanske jag blir arg. Aj, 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 aj. Och när jag blir arg... Ja. Jo, du kan fråga Kling hur jag blir då. Ja, men då blir han farlig. Yeah. Va? Ja, nej, nej, fast ungar, så. Ja, det när Kling blir arg då vet han inte riktigt vad han gör. Nej, just ja, fast... det. Då kokar jag nästan. Ja, men då är det nog bäst att vi kyler ner dig lite grann. Vad ska vi göra då? Jag vet inte, Kling. Ja, men då! Ta henne då! Ja, nu är det ingen ungar. Upp här! Sabla fasad, vad är detta? Men snälla Klang, kliva av fasaden. Det står i stege här, ska vi inte ta den istället? Ja, men nu var det tyvärr upptaget. Så att då får vi... Titta vad bra, nu var det ledigt. Så? Ja. Ja, vi är nu. Ja. Skynda på upp här. På. Uppåt, uppåt. Vad sa du nu? Uppåt, uppåt. Nej, vänta lite. Ner. Det är vad för är högt. Nej, vi har bara en liten bit. Ja, men det är alldeles för högt. Skynda på nu. Nu vet jag ju med stigar. Upp här. Åh, fy vad läskigt. Så. Och har du andra benet? Jo. Bra. Ser du henne? Om jag ser henne. Aj, där är ingenstans. Vad? Ja, men. Vart är hon? Hon är på taket, Klang! Jag förhärdade unge! Ja, men du får ta henne, jag klarar inte av så här höjden! Det är ingen fara, barn! Ingen fara! Polismyndigheten är här! Hej! Hör nu, Pippi Långstrump! Sluta upp i den där dumheten! Ja, men sluta upp i den där dumheten! Ja, nu är du fast, förstår du. Nu kommer du inte längre. Så det är lika bra att du kommer ner. Nej, jag tycker det är bättre att ni kommer upp. Kinga långa sångan, knacka vackaran. Brösselen ska kinga långa käng. Hej, om brösselen ska gå till och hitta barn. Då går han något annat av det dig. Hej, tjej. Rattarattarajajattara. Ja, det är bra. Pippi, gå tillbaka där nu. Så kommer Klang snart och rädda dig. Hej, tjej. Hej, Sveis, på dig. Ja, Klang, fick du tag på ungen? Höger, och så vänster. Klang. Höger, och vänster. Nej, men Klang, hon är bakom dig. Stör mig inte nu, Kling. Du, Pippi, det här kallas motstånd mot polis. Ja. Farliga saker. Ja. Vi leker bara. Leker? Ja. Jo, det ska du allt få se. Jag ska bara vända mig om. Vänta, det ska jag inte. Du, vänta bara tills jag får tag på dig. Det blir så lagom mycket kuckeliku då. Och när du kommer hit, ja, då gör du bara så här. Kuckeliku, nu dyker jag. Klang, vad händer? Hon hoppade. Ha? Hon hoppade från taket. Jag kommer ner igen, Kling. Hon hoppade från taket. Nej, hon hoppade från taket. Hon hoppade från taket. Ingen fara. Det finns all orsak till panik. Nej, det finns ingen orsak till panik. Nej då.
Polismyndigheten är här nu och ingenting är under kontroll. Vad säger jag? Allt är under kontroll naturligtvis. Snälla Klang, du menar inte att hon hoppade? Jo, hon hoppade. Ja, men den ungen är ju inte riktigt klok. Ja, men Kling, vad ska vi göra? Jag vet inte. Och vad ska fröken Priselius säga? Ja, nej, men hon kommer inte bli glad alls. Ja, men det är klart att hon inte kommer att bli. Nej. Ingen klarar ett sånt fall. Nej. Men du Klang, flickan måste vara död. Naturligtvis. Nej. Stackars lilla flicka, hon är alldeles död. Tänk för att hon inte är död! Hon lever, Klang! Ja, hej då! Vi är till barnhemmet! Nej! Sätt tillbaka stegen, sabla unge! Så där säger man väl inte? Nej. Men man kan ju vara lite vän i alla fall. Ja. Snälla, rara Titti, sätt tillbaka stegen. Ja, om du säger så, då gör jag det med detsamma. Snälla, rara Titti, sätt tillbaka stegen. Ja, så ska det låta. Och den andra lilla guldpojken då, kan han också vara lite vänlig? Får jag höra? Ja, bra gulla. Kom in. Så kan vi leka och så kan vi dricka lite kaffe och ha lite trevligt ihop. Så, nej, nu ska du få, du din otäcka unge. Leka sa du. Ja, jag sa det. Men jag har ångrat mig. Vi vet ju hur man gör. Nej, det är omöjligt. Små barn är inte starkare än polisen. Nej, det var ju det jag sa, Klang. Unge måste vara världens starkaste. Spring, King. Ja, spring. Tack. Och så får ni alldeles strax få komma in. Så vi ses om en liten stund. Hej